1-0, första borta segern. Stort grattis. Ja, tack. Det var jäkligt skönt. Det är en tuff match. Det hade många, ett erfaret lag med många allsvenska matcher i kroppen. Så att det här är en svår borta match. Det är jätteskönt att få de här tre poängen. Jag pratade med Kalle lite och tycker vi växer in i matchen allt eftersom. Börjar lite så här trevande. Hur upplever du det? Jag tycker att vi har rätt så bra kontroll hela tiden. De gjorde lite ändringar mot vad de har spelat förut. Men det trodde vi lite att Conner skulle prova någonting i alla fall när de hade så många borta. Men jag tycker att vi har full kontroll faktiskt. Så det är bara sista 20 som jag tycker att vi inte riktigt gör som vi ska. Annars har vi bra kontroll hela tiden. Spela prestationer idag? Oskar är alltid viktig, det bara kan göra någon räddning och de måste alltid skjuta precis på gränsen för att göra mål på honom, vilket är att då måste de skjuta i ribban istället för lite under, för de vet att annars tar han den. Och sen, jag tycker väl att Mo är bra i den här, inte bara för att han gör målet, utan han är ganska lugn med bollen och så vidare, vilket jag tycker är bra. Ahmed har ju bra form, han kör på riktigt bra där, och det är ungefär det, annars är det rätt så bra rakt igenom. Målet då, var han inövad variant där eller? Man skulle önska att man sa ja här, men de är smarta grabbarna. De ser att de flyttar in med mycket folk och kanske att det är svårt läge att lyfta in den bollen för att få någon att nicka. Och då har de väl kontakt med varandra och sen det är alltid ledigt i krysset. Det har jag sagt till Mo förut, så att det var bara lägga dit den. Hur lät det från kortsidan då, kubanerna? Ja, de var grymma idag. Fan vad skönt det var. Alltså jag vet inte om Braga hade någon klack, för jag hörde inte. Jag stod på taket på den här sidan så jag hörde ingenting. Men det var någon som sa att de hade, men jag hörde bara ÖSK hela tiden och de är underbara.